Välkommen till Formex, det här. Fan, så jävla utrop hela tiden, vi tokig. Formex, det är Sveriges största inredningsmässa. Här finns det hur mycket snygga saker som helst. Jag är mest här för köksgrejerna förstås, men jag tänker att nu ska vi hitta de fem snyggaste grejerna, kanske de fem coolaste. Och så gör vi en lista av det, och hittar vi 10 då blir det 2 listor. Vi får se vad det här leder till. En helt vanlig Riedel-vinkaraff, rymmer en flaska, men det som kan tyckas vara en så här pretentiös form är egentligen ett så här genialt sätt att verkligen så här få allt vin luftat. Om man då bara häller ur den så här, så kommer det ju ingenting, men en snygg bara lite så här, så där, och så får vi ett perfekt glas, lika mycket varje gång. Kolla, det är ju som hittat. Saknar med. Vad fick du? Bästa diskhandduken. Fan, det är inte lite likt. Jag vet inte. Kan man inte rösta på det? Nej, lägg av. Kolla där borta. Förra året gick jag vilse i doftljusavdelningen. Alltså jag svär, det tog 20 minuter innan jag hittade ut. Det var sån trauma. Jag trodde jag skulle avlida. Doften är, det är ingen doft. Det är fan en sån stank där inne. Det är helt sjukt. Alltså jag är ju redan vilse förstås. Men vi ska nog. Nummer 2, det är den här plåthunden. Eller egentligen så är alla de här grejerna i plåt. Det här är återvunna oljefat som är gjorda i Vietnam. En australiensisk designer som står bakom. Och det finns mängder med de här olika grejerna. Alltså jag älskade det här förra året. Och det är så kul att se att det finns ännu mer grejer i år. Söt, hur söt är inte den här? Vad betyder det där, Johan? Alltså, maken till jävla trams. Alltså jag är så less på sån här dåliga skyltar. Carpe diem. Alltså skjut mig på riktigt. Gud, det är som någon har kräkts ut guld överallt. Alltså det är så här, det är dag ett. Det är deras viktigaste mässa på hela året. Det är nu liksom ordrarna för kommande halvåret ska in. Du har betalat multum för de här montrarna. I alla fall liksom, de flesta kostar ju ruskigt mycket. Och så sitter folk bakom bord i hörn längst in och läser något papper. Om jag hade varit deras chef, jag hade blivit tokig. Alltså om de vill sälja, varför står de inte liksom möter folk? Eller kolla på alla de unga designerna som har passerat förbi. De står ju så här leende på läpparna och de liksom inbjudande vill liksom att man ska komma och prata och titta på deras grejer. Och så finns det en montan där det ser ut som att de, så här, de vill ta livet av sig. Jag fattar inte. Notera hur mycket män det är här idag. Jag säger ingenting om det, jag säger bara det att antingen borde fler män intressera sig för design och inredning. Ja, det kanske är just det som är grejen. Vad är det för material? Bingo, tack. Här är nummer 3. Det här är bambufiber. Sjukt snygga skålar. Antingen servera mat i, lägga en dessert i, ha sådana salladskålar. Det jag gillar med dem är just att de är så här matta. Företaget heter On Design och Interiör. Och de här, de heter då så mycket som Bowl Saigon. Det här är så här riktigt trevligt därför att det är så mycket då som ska vara så jäkla glansigt och det blir inget kul att servera på. Allt ska ha den här lasyr-touchen. Jag är ju trött på det. Alltså, det här mycket trevligare. Det här var det tredje utav 5 första riktigt coola grejerna vi hittat här idag. Nummer 4, det är det här slakterblocket. Jag älskar ju slakterblock, har ett från Ugglan och Äggen ute på landet. Men det här är riktigt schysst, gjort av danska Moobs. Det står i beskrivningen under filmen, lite mera länkar till produkterna. Det här var riktigt snyggt, i teak. Så det är tacksamt att underhåll, olja, se till att det inte står ut och blir allt för blött och så kan det hålla i en evighet. Sjukt snyggt.
var mitt i gång eller? Nej, på slutet lite var jag trött. Nej. Nummer 5. Det här japanska porslinet. Stockholm Tokyo importerar japansk porslin. Och det är så schysst därför att det här är riktigt så här hårt restaurangmässigt porslin. Gjort för hemmabruk. En schysst skål. Det finns massa olika varianter, men jag gillar just den här klassiska liksom soppskålen. Antingen kanske en liten mindre nudelsoppa eller en liten... ja, ni förstår själva. Och sen så just de här klina, snygga skålarna med liten kant på. Grym och... Ja, jag skulle tänka mig ha någon trevlig hallondessert på eller en bit paj eller någonting. Det är himla trevligt i all sin enkelhet. Stockholm, Tokyo, ja. Ja, det här är nummer 5. Därmed så är vi väl klara från Formex idag. Vi har verkligen traskat runt en hel del och så här, semi-besviken. Jag tycker det är väldigt likt förra året. Men det finns en del guldkorn i det och ja, det är alltid kul att se vad som kommer. Nu, ja, vad gör vi nu? Dricker kaffe? Ja, eller tar den öl. Ja, jag har vit månad, det är ingen öl för mig. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Om ni tyckte det var bra, tycker jag att ni har på like. Om ni har några andra tips från Formex så skriv en kommentar. Och ja, om ni inte redan prenumererar så gör det.